Dagens besök går till Nordiska museet. Den nya utställningen Nordbor som är annonserad överallt. Men den stora frågan är ju förstås, är den värd sitt inträde? Då får vi gå här och titta. Övervakare av Gustav Vasa. Röd matta ser ju lovande ut. Vi tar den speciella hissen upp och går den upp, då får vi väl stå här och vänta ett tag. Den ser gammal ut, men den är helt nybyggd för utställningen. Tittar man på det skyddande mönstret här, så ser ni ju att det är Nordiska museets symbol. Men när man lyckas få den att få en riktigt fin 1800-tals känsla här på hissen. Nu är den väl på väg ner. Ja, nu kommer hissen ner här. Vi ska åka upp till våning 4. Utställningen börjar med 1500-talet eftersom Nordiska museet går från 1500-tal till nutid. Första vi möts av här är en plundrad helig sejte från norr. Och som förväntat, inte ett enda skylt att det är plundrat föremål. Men nu ska vi se. Taket, så är ju temat att vi har Vintergatan som går här. Olika föremål gjorda i näver. Tar och följer Vintergatan och ser vart vi kommer. Vi går över till 1600-talet. När vi har de högre stånden här. En makalös älg. Kommer vi in här till stadsliv. Här, som inte står skyltat, så har vi ju magiska föremål. Sånt som är inblandat i häxprocesser, men även i folks vanliga magi. Och de två
sarvhornen från två rentjurar, sarvar, som har fastnat i varandra. Vi lämnar ljuset och går in här i mörkret. En plundrad helig samisk trumma utan skylt. Det blir vår. Och här kan vi se på en av de speciallösningar som behöver göras. Den här övre balkongvåningen runt var högre ståndsavdelningen, alltså adel och liknande. Men en väldigt underlig planlösning. Och det har de löst genom att bygga en hängbro här. Vi ska gå runt här så kan vi se hur hängbron ser ut. Ser vi här, mitt emot Gustav Vasa, så är alltså hängbron byggd här. För att klara av den här underliga planlösningen. Här var det olika medaljer. Nordiska museet var ju uppdelat, så de klassade folk så att överst var adel, sen kom borgarna, under det böndernas liv och längst ner i källaren fanns samer. Vi går nu här in i 1700-talet. Och då börjar vi komma här till sommar. Det blir grönt. Går vi över till 1800-talet och färgen på utställningen slår om till rött. Här kommer ju fokus på odling. Och den här skyddsdräkten för en hund, en prototypmodell byggd bara ett enda exemplar. Vi kan även titta ut så vi ser var vi är någonstans. Fortsätter genom 1800-talet. Det röda går över i grönt. Vi kan se allmogens, alltså de fria böndernas föremål. Vi kommer in nu i det gröna. Nu har vi nått änden på den första sidan. Så vi får gå över till nästa del. Här kan vi ju se den röda mattan som vi gick längs. Mm.
Här kommer vi in i ett samiskt tema. Vi kan se Turis fantastiska teckningar. Och något oskyltat som alltid. Men här är också Tornedalen med på ett hörn. En brödkavel. En pall. Och en korg. Vi går in i mera orange värld. Träna är här uppe. Vi kommer in till den religiösa väckelsen. Men de gröna mossbevuxna stenarna, vad de nu ska symbolisera. Och de svävar upp mot himlen. Vi lämnar det mörka och går in i tidningsvärlden här i rödlila. Kommer in nu här, lämnar 1800-talet och går in mot 1900-talet. Får nationalismen, men även fanns det sånt som frenologi. Man ser de små skallmodellerna. Kom in till 1900-talet. Symboliserat med den vita renheten. Här kan vi se spåren av den tidigare udda planlösningen. Nu får vi gå upp. En trappa upp för att följa 1900-talets händelser. Och den är såklart präglat här av nazismen och andra världskriget. Här är ytterligare exempel på den udda planlösningen. Här var ju ett väldigt smalt utrymme med små föremål utställda. Mindre känd sydsamisk frivillig som är på väg mot slaget vid Märkijärvi under finska vinterkriget. Kan se att det var en reglementsenlig samisk uniform. Kan se även renarna som användes. De svenska frivilliga besegrade Sovjetunionen och det här är längst upp i norr och efter det vart det lugnt på fronten i norr. Fortsätter genom detta speciella utrymme som nu har varit tvungen att förhålla sig till. De här montrarna är ursprungliga och hade små föremål av olika slag. Här behöver vi igen byta höjdnivå på grund av planlösningarna, trappa eller hiss ner. Börjar se att det händer saker här på 1900-talet. För de som är födda kanske på 60-70-talet börjar det komma kända föremål här. Omröstningen om kärnkraft. Och så kommer vi in här i något framtidsvärld som ska vara nutiden. Med svävande granar och den omtalade bärplockaren från Tornedalen. Det enda som har nämnts om Tornedalen utställningarna. Och hur ska framtiden bli?
Så svaret på frågan, är den värd inträdet? Det får du själv tänka efter att ha sett vad som finns på utställningen.